skrota till sig. Att skjuta på Lillen då. Men nu går inte skjuta på Lillen. Hon är rätt i 17 om inte några... Nej, han skjuter. Och det är bara inte bättre än att Lillen åker iväg. Man har ingen poäng. Chopé. Åter. Måste förrätta Wär. Ja. Ja. Man ger upp helt enkelt. Han hade en chans på Lillen. Ja, du gjorde vad du kunde. Goda råd var dyra. Man visste inte vad man skulle ta sig till. Man sammankallade den internationella styrelsen. Christian Fassino var helt enkelt försvunnen. Det var kaos. Man visste inte var man skulle hitta honom någonstans. Les gens sont énervés, les jeunes joueurs sont énervés, c'est vrai que vous... On est entre nous, hein. Ah oui, même si vous voulez faire quelque chose, c'est vrai qu'il faut il faudrait payer intelligemment, il ne faut pas s'énerver. C'est très bien, Marco, ah, mais qu'est-ce que vous voulez que... Comment je fasse avec la télévision? Non, il y a un match. À la limite, ça va... Il faut dire ça au public, là-bas, hein. Tu vas voir la rédaction, hein. C'est entre nous, c'est lié à vous. Jonanes guidar oss igen. Vi är i väntan på finalen. Och det är alltså Frankrike 1 mot Frankrike 2. Hey, qu'est-ce qu'il y a? La pétanque pour toi, ça représente quoi? Et en définitive, pourquoi joues-tu à la pétanque? Bah, disons que ça m'apporte rien. Disons que je joue depuis 20 ans au top niveau et c'est mon plaisir de jouer. Bon, je sais qu'avant j'avais plus de hargne à gagner, mais bon, maintenant j'ai quand même une famille, j'ai deux enfants qu'il va falloir que je m'occupe bien. Donc actuellement ça m'apporte pas grand chose. C'est pour mon plaisir et j'espère de faire plaisir à tous ceux qui me regardent. Donc, je vais essayer de bien faire et de bien jouer, quoi, c'est tout. C'est très bien, je vous remercie, Christian Fassino. Ja, Christian Fassino berättade där. Någonting som egentligen inte förvånar, han är ju nu 38 år och menade på att han spelar lite för nöjes skull numera. Han har hållit på att spela i 20 år. Han har varit på topp i 20 år. Han har två barn, han prioriterar familjen. Ändå uppe i eliten. Och just den här finalen kommer han väldigt sent till. Möjligen har han ringt hem till fru och barn. Ja, där spekulerades det i. Faktum var att Fassino till den här finalen försov sig på hotellet.
Det vet vi genom mycket säkra källor. Ja, mänsklighetens ansikte, personifierat Fassino. Men han är med. Och nu är han med i all högsta grad. Här tror jag Fouillon pressar på lite. Han har ett klot framför men har inte riktigt lyckats med sig. Men nu blir det skott. Poäng, misstänker jag. Och i detta läge tog Fassino poäng. Jag tror han är lite nöjd med det. Såg lite bekymmersam. Men han var inte riktigt lugn inför det läget. Så Filip. Ja då. Nu har man 2, kanske 3 poäng när Fassino lägger sitt sista klot och då har ändå Sousho en kula kvar. Det här blir ett viktigt lägg. Och Fassino gör det. Väldigt viktigt för honom i den här matchen. Men Sousho kan ju säkra poäng. Oj. Vem har poäng nu? Ja, Fassino vill ha poängen och fick den till slut. Alltså 1-0 till lag 1, Fassino. Nu kommer vi in i nästa vända. Och här spelar man match om tredje pris bredvid. Vi återkommer till det. Missar Schatz, som till och med i matchprogrammet rekommenderat namn Passo. Och där går Sousho in, men lite lång. Och får lägga igen. Återigen Fassino. Nu skott. Jublet här gäller att Marocko har slagit Frankrike 3 och tagit sin bronsmedalj. Och det kan vi gratulera Mel till. Så följer vi här.
tung miss. Ser inte så bra ut. Och det ser ju inte bättre ut av det där. Filip ser nästan misstänkt förvånad ut. Han har en kula kvar. Och det ligger klot ihoppackade där. Och det här kan bli nervöst för Fasino Company. Filip är i form. Och lyckas där med någonting som till slut innebär 4 poäng. Och när vi går lite längre fram i handlingen så står det 8-3. Och här spelar Fasino Fuyo Company något försiktigt. Det är en bra kula där framme. Och den försvarar Philippe Kanté mycket gärna. Den är poäng. Någon täck. Trycker väl mot eget klot här. Och gör det så pass att Sosho får gå in igen. Gör något liknande men lite mer kontrollerat. Nu läge för Fasino. Underläge 8-3. Och Passo går in. Ja, nu måste de svara upp här. Ja, bort med klotet. Men här krävs det gärna lite mer. Får han in den främre kulan, tror jag. Nej, men likväl. Bra kula. Då har de en kula kvar bara. Nu då, Passo. Ja, det är en bra träff. Ja, precis emellan. Få klot, Fasino. Här bör vi ha poäng. Smack. En poäng klar. Och nu skjuter han väl. Nej. Fasino lägger. Och det blir bara en poäng. Såg ut som han skulle skjuta. Jag tror att han har ändrat läggteknik lite för att läggen har gått lite si och så. Här lyfter Fuyo in en bra kula tycker jag och ändå väljer man att skicka in Dantec. Som är en säker läggare. Jag ser, han har inte lagt bort många klot här. 8-4 till Kanté alltså. Ja, den är kort. Men vad gör det? Kanté. Lägger upp en attackformation med den backhanden. Det är one way för Fuyo Company. Se här om Fuyo vill pressa på lite mot Lille. Ja, det blev kort. Och nu står Fasino och försöker värma upp sin högra. För skott eller för lägg? Ja, för lägg.
Och det där var bra. Det var så Fujo skulle ha spelat. Attackera Lillen lite för att få bort kloten, de framförliggande klotens bra position. Det fanns ju marginalen. Träff. Och ingen Lille. Jaha. Där knackar han fram. Han vrider ut. Kanske inte poäng, men jag tror inte att de kan skjuta. Jo, det är poäng. Jag tvivlar på att Kanté och company kan skjuta hem stora poäng här. Utan det gäller att ta bort poäng och sen lägga bara. Men poäng lär de väl ta den här vändan. Jajamän. Så han håller måttet. Och det är med råge. Sista klotet som rinner det där viktiga varvet bort. Men det kan ju vara bra om kula där bakom. Adontech. Maskinmässig. Inga större åtgärder. Säker. Och så lägger för 3 poäng. Och minsann, när man mäter visar sig att de har även 4 poäng. Introcklade. 12-4 alltså. Men nu ska vi komma ihåg att vi spelar till 15. I nästa vända. Som resulterade i att Fassino tog 1 poäng. Och det står alltså 12-5. Och nu ska vi följa händelserna här. Är den bra eller är den dålig? Spelar nu på 7,5-8 meter. Får jag gick lite lång. Och Dantec rullar in på linjen. Passo. Och där åker Lillen iväg. Och Dantec, han matar på. Otäck, Dantec. Här väljer man att lägga en först. Mm. Nu blir det väl skott. Ändå inte. Frankrike. Och 1. Men Fassino har nu 2 klot kvar. Det här är en försiktig taktik. Fassino lägger bort igen. Och mycket därför tycker jag det här är konstigt. Nu har vi Passo kvar. Och Frankrike 2 har väl 3. Klot kvar nu. Man hade 3 mot 3. Och nu lägger man 3 klot på det här. Och man gör inte det riktigt bra.
Här har Frankrike 2. En poäng klar. 3 klot kvar. Behöver 2 poäng. Och det är väl bara en riktigt bra kula i spelet. Nej, den är inte hemma. Kanté skjuter för 2. Och Sosho har väl en kula kvar. Mm. Träffar han nu så är det klart. Men det är långt. Visst träffar han, men bägge kloten försvinner iväg. Kanté stannar, men håller de 2 poäng här? Ja, jo, visst gör de det. Och nu behövs det bara en kula av 2. För att ta VM-guld. Ska Sosho, debutanten, göra det? Ja, visst gör han det. Visst gör han det. Han tycks inte riktigt fatta det själv. Ja, det är härligt att se att just det laget med en debutant vinner när världsmästaren åker ut i semifinal och Dream Team i final. Men det är ett mycket välspelande lag som har vunnit det här. Ja, de är jobbiga, Frankrike.